välkomna till en ny video. Idag blir det en liten mukbang och jag har fått jättemycket bra, roliga frågor som jag tänkte ta och svara på. Men utan mat så blir det ingen mukbang, så vi åker och hämtar maten först. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake. Så där då är jag hemma med mat. Och som ni såg så var vi och hämtade pizza från Tondo. Och de är så snälla där att sponsra den här mukbangen med lite käk. Så jag har tagit en glutenfri som heter vit kebab. Alltså det är liksom inte tomatsås i botten utan det är crème fraîche och västerbottenost. Och sen så är det kebabkött, rucola, tomat och picklad rödlök. Det tror jag kommer bli så gott. Och den andra pizzan var till William. Och det var en uppdaterad geten med getost, karamelliserad lök, tomat, balsamico och lite sånt där. Så himla gott. Men jag är svinhungrig. Så jag tänkte att jag börjar med lite mat. Sen så, som jag sa tidigare, så har jag fått en massa frågor som jag tänkte ta och svara på här nu. Men vi måste ju provsmaka först. Börja med första. Varför har jag inte tagit den här tidigare? Den var så god. 10 av 10. Gud vad gott. Men hörni, vi tar och börjar med första frågan. Hur mår ni alla? Ja, det är väl lite sådär. Aston hade feber häromdagen. Han kräktes häromdagen. Men han är på bättringsvägen. William mår väl ändå okej, tror jag. Och jag mår... Utöver graviditeten mår jag bra. Men jag känner mig bara färdig med den. Så att jag är... Alltså både psykiskt och fysiskt så är det lite tufft just nu. Men i övrigt så mår vi alla bra. Tack som frågar. Hur har känslorna varit kring att få 2 barn? Har det känts som en självklarhet? Ja, det har känts som en självklarhet. Jag har väl aldrig liksom varit i en situation där jag bara vill ha... Ska vi se här. Jag har ställt kameran på en hushållsrulle och William vill ha papper. Nej, men jag har väl alltid velat ha mer än 1 barn. Så det känns ju ändå som en självklarhet och det känns jättebra. Men jag tror också att jag är nöjd nu. Säger jag nu innan jag ens har fått. Men min magkänsla säger att vår familj är klar vid 2 vuxna, 2 barn. Så att det känns superbra och det känns så himla ynnest att överhuvudtaget lyckats få 2 stycken. Det är inte alla som lyckas med det. Så att det känns väldigt fint ändå. Och känslorna kring det hela är väl att... Jag vet inte. Vad ska man säga? Det känns fint att ge Aston ett syskon. Det känns jättekul att få ett av varje kön. Det känns som att det kommer bli tufft. Det känns som att man kommer ha mycket att göra. Men alltså så här, overall känns det bara bra. Så det är ändå... Det är ändå nice. De flesta av er har ju frågat angående namn. Har ni något namn på tjejen? Och det är väl ja och nej. Jag har ingenting spikat. William är fortfarande inte övertygad om det namnet jag vill ha. Men han har inte heller någonting som har varit bättre än det. Så att den här gången kommer hon nog vara namnlös när hon föds. Och sen så får vi nog känna efter vad det blir för någonting när hon väl är här. Vi får lära känna henne lite grann. Det är väl så det ser ut just nu. Så var det någon som frågade vilken bokstav namnet är på. Och om det blir namnet som jag vill ha så är det på Ö. Ja. Men jag tänker tyvärr inte säga det.
Jag vill inte att någon ska sno det ifall att. För detta är ett väldigt ovanligt namn. Så det känns som att det skulle vara så himla tråkigt om någon tog det innan. Inte för att man kan paxa ett namn liksom, men ni förstår vad jag menar. Och nu, hörni. Ni som följer mig på Instagram vet ju hur jag har hållit på nu med att försöka vräka bebis. Och då är det någon som skriver så här: varför så stressad med att föda om BF är 3:e. Gick över tiden och det är däremot inte kul. Och nej, det förstår jag att det är inte kul. Men å andra sidan, jag vet att man inte kan vräka eller starta igång en förlossning hemma bara så där, liksom att forcera fram det. För hade man kunnat det, då hade ju liksom hela förlossningsvården varit helt annorlunda. Det är liksom att äta ananas och dadlar och dricka hallonbladste och förlossningsdrink till höger och vänster och färdknäppen och ja, men ni vet, till alla dessa saker. Det är liksom, det går inte att göra någonting åt. Men i mitt psyke så känns det bättre att försöka lite grann och hoppas på att någonting fungerar. Även fast jag vet att hon kommer födas när hon är redo för det. Och varför jag är så stressad, det är inte, alltså jag är inte stressad. Egentligen. Det handlar bara om att jag känner att jag är färdig med graviditeten. Och jag vill ha henne på utsidan nu. Jag har varit gravid nu i vecka 39. Så att jag har varit gravid i evigheter känns det som. Och hon är färdigutvecklad. Hon är liksom egentligen redo att födas. Så därför så tänker jag inte vara den som bara går och väntar. Utan då tycker jag att det känns roligare. Det känns bättre för mig själv att göra lite små saker för att se om hon möjligtvis vill titta ut någon dag tidigare än vad hon själv planerar. Så att alltså det är egentligen ingen grej att jag är stressad och känner att jag måste ha ut den, utan det är bara att jag är otålig. Det är bara det handlar om. Gud, han var så god. Vad menas med mystricket? Det är alltså att ha sex. Det är även annat ord för, eller det är väl inget ord, mystricket, men färdknappen, jag vet inte. Och sen så var det en som frågade om det funkade. Och nej, uppenbarligen funkar det inte med tanke på att jag sitter här fortfarande. Förväntningar på förlossningen. Något du vill / inte vill göra som på Astons. Den här gången vill jag inte föda i gynställning. Om det går att låta bli så gör jag det. Jag vill ta bedövning snabbare. Nu förra gången så väntade jag liksom till sista sekund när liksom alla bara, du bör ta den nu. Och då gick jag med på det. Innan det så var jag liksom att jag ville inte ha. Nu känner jag, ge mig allt ni har på en gång. Någonting vi hade förberett förra gången var högtalare för att kunna ha lite musik. Men högtalaren slutade fungera. Så att den funkar inte när vi väl var där. Och den här gången har vi en annan högtalare med. Så att det är också en sak jag vill göra annorlunda. Det är att ha musik på. Kunna gå in i min och Williams bubbla och bara vara vi. Ja. Jag ska se till att passa på att vila och äta mycket nu. Där har jag också, jag är så sugen på kolhydrater. Jag vet inte om det också kanske är ett tecken på att kroppen håller på att förbereda sig för någonting. Men jag ska vila och äta mycket kolhydrater nu innan. För att alltså förbereda kroppen lite på allting som kommer. Att den kanske är lite utvilad och preppad med mat. För det var jag inte förra gången. Så det vill jag också göra om. Ja. Men jag är bara peppad just nu. Jag har aldrig haft en förlossningsrädsla heller. Så det känns ändå tryggt. Men jag ser så mycket fram emot att bara få göra det här igen. Få lite av en revansch hoppas jag på från förra gången. Och få träffa min dotter. Jag längtar så mycket. Så mycket.
När fick du veta att du hade glutenintolerans? Jag var 14. Tror jag. Jo. 14 eller 15. 14 tror jag. Jag blev sjuk i typ lunginflammation och halsfluss samtidigt. Blev aldrig riktigt bra. Alltså, jag var liksom sjuk liksom flera månader efter. Och då tog mamma mig till vårdcentralen och de sa vi tar lite blodprover och testar och ser vad som är fel. Och då hade de väl något blodprov som var lite förhöjt. Och då sa de att det kan vara här, kan vi få göra en gastroskopi, alltså gå ner med en kamera och kolla hur det ser ut i tarmen. Sagt och gjort, så de gjorde det under samma operation som jag tog bort mina halsmandlar. Och då var det en liten förändring på tarmen. Och då konstaterade de, okej, det är celiaki. Så att efter det så har jag fått lov att äta glutenfritt och här är jag. Jag blev ju bättre, men skittråkigt. Jag hatar det. Men det är ingenting att göra åt. Det är vad det är. Vill du droppa några namn som du, eller som ni/du gillat men inte kommer döpa henne till? Det kan jag göra. Jag har ju en lista. Jag tycker om Kyra, Luna, Billy, Brielle, Lyra, Lucy, Celia, Isa, Bindi och Lexi bland annat. De tycker jag är superfina. Men jag har inte fått med Aston. Jag har inte fått med William på någon av dem tyvärr. Vad har ni köpt för nytt till bebis som hon inte kommer ärva från Aston? Vi har ju faktiskt sparat allt ifrån Aston. Vilket är så skönt. Så vi har liksom inte ens behövt köpa någonting nytt typ. Förutom några få saker. Vi har köpt en syskonvagn. Köpte en Bugaboo Donkey 5. Så att både Aston och hon kan åka vagn sen. Jag har fått hem ifrån Nayel. Älskade Nayel. Fick jag hem en sån här, vad heter det? Inte babynest, men sån här baby carrier grej. Som ser ut som typ ett babynest som man kan ha i vagnen. Fick även hem från dem en sjal. Och sen så har jag köpt lite kläder. Det är typ det enda. I övrigt hade vi liksom allting. Vi hade babyskydd. Vi har kvar den andra vagnen. Kläder. Ytterkläder. Vad är det mer? Säng. Babynest. You name it. Alltså, vi har sparat allt. Så det är jätteskönt. Och sen så när hon blir äldre. Och det kommer ju säkert inte bli så att, eftersom det skiljer 2,5 månad typ. Vad ska man säga? Årstidsmässigt. Det är 2 år och 2,5 månader. Eftersom han är i november och det här blir februari. Så är det inte säkert att när det kommer till typ vinterkläder, sommarkläder, sådana saker, att det som Aston kunde ha kommer passa henne. Så att vi får ju ta allting allt eftersom när det kommer till olika säsonger för vad som blir nytt. Men det känns ändå skönt att ha allting förberett nu. Allting är liksom klart. Vad har ni för planer i sommar? Ja, jag kommer vara gräsänka med 2 barn. Typ. Nej, men det är ju så att William har ju bolaget, för er som inte vet det, ett band där de åker runt och spelar musik. Och det går ju så jävla bra för dem. Alltså det är så himla kul. Så de är bokade hela sommaren. Alltså hela sommaren. Så jag kommer väl träffa William, eller vi kommer väl träffa William någon gång då och då typ. Sen så kommer han vara ute på vägarna och åka runt. Så att det är ju, det är jättekul, men det är också skittråkigt om man säger så. Så jag, Aston och lilla syster har väl inga jätteplaner direkt. Jag vill i alla fall gå på någon festival. Jag har inte bestämt vilken. Jag vill ju på Summer On. Men hon kommer ju bara vara typ 4
månader då, 4,5 typ. Så jag vet inte om det är möjligt att lämna ifrån mig henne när hon är så liten. Så det får jag ta lite mer på uppstuds om det blir av eller inte. Annars får jag ta någonting som är i slutet av sommaren. Men jag vet inte. Vi får se. Det ska väl bli sola, bada, leka. Ha det härligt, umgås med vänner. Både min familj, Williams familj. Vi ska väl fira midsommar någon gång. Där under sommaren. Nej men ni vet ju. Alltså lite så här vanliga saker. Men vi har inga direkta planer spikade. Det enda jag... Nej, det är inte ens någonting jag vet. Utan det enda jag vill är att vi ska åka ner till Spanien och Marbella efter hans, vad ska man säga, säsong. Så typ i september ungefär. Att vi åker ner och tar en lite längre tur där, kanske 2 veckor. Bara för att njuta, få familjetid och förlänga sommaren lite. Det hoppas jag på. Men annars så är det bara njuta av att vara vi. Den lilla familjen. Den här har jag ju fått så många frågor om 1000 gånger och jag har svarat på den flera gånger. Men jag tar den en sista gång. Hur träffade du William? Genom skolan. Jag gick i 3:an, han gick i 1:an på gymnasiet. Vi var, alltså de var ett killgäng, vi var ett tjejgäng, vi började umgås. Och då träffades vi. Så att vi träffades vintern 2014-2015. Sen har vi haft våra egna resor så att säga. Och blev inte tillsammans förrän våren 2019. Då blev vi ett par. Och sen så kom ju Aston då november 2020. Så vi hade ju inte ens varit tillsammans i ett år när jag plussade. Oj, när jag plussade. Men så kan det gå. Och det gick jättebra. Lyssnar Aston på bolagets låtar? Alltså han är den sämsta supporten. Helt ärligt. Alltså han tycker typ inte ens om dem. Det är så sjukt. För alla barn älskar bolaget. Men Aston... Nej, jag vet inte. Det är jättekonstigt. Han är inte det största fanet. Sen älskar han ju killarna i bolaget. Med tanke på att det är hans pappa, gudfar, Adam och Oliver. Men nej, musiken är inte hans favorit, tyvärr. Men det kommer. Det kommer. Sista frågan tar vi. Vill ni ha fler barn? Och den här frågan tycker jag är så jävla sjuk. Helt ärligt. Det är så konstigt. Och det är liksom inte bara en som har frågat, utan det är flera som frågar. Jag menar, alltså... Jag sitter här. Så jävla höggravid man kan vara. Alltså ni ser ju. Största kulan ever. Jag har inte fått henne än. Och ändå frågar man om nästkommande. Alltså jag... Nej. Men jag tänker ändå, jag svarar. Och det är just nu nej. Jag tänker inte stänga någon dörr. För vem vet om några år vad vi känner då. Men just nu så känner både jag och William att vi som en familj på 4 är alldeles lagom och perfekt för oss. Så svaret är nej. Men jag tänker inte säga nej för alltid. Utan tiden får visa. Det kanske kan bli en till i framtiden. Vem vet, en liten sladdis kanske när lilla syster och Aston är, inte vet jag, 10 och 8. Vem vet, då kanske man tycker att det är en jättebra idé med en bebis. Vem vet. Jag tänker att vi avslutar här. Det blev verkligen en gravid variant och det insåg jag att varenda fråga handlade om barn, graviditet och förlossning. Men så kan det vara. Så tack för att ni har tittat. Så får ni ha det så himla bra. Och om ni är i Falun, Borlänge eller Hedemora, då måste ni testa Tondos pizzor. Just saying. Det är så gott.